Dags att göra ett litet exempel på if-satser. Så vi gör oss ett eh, nytt projekt som vi kallar för eh, 5.1 Enkel if. Vi gör det där och skapar. Lägger till den nya filen som är en ny tom fil och vi kallar den för Enkel if. Sådär! CLAAS system Nej. Using system ska det ju vara. CLAAS och pastar in det där. Och så. Eh, vi tar och gör oss en, eh, en variabel. Vi gör en siffra. Siffran är fem. Och Nu ska vi göra en if-sats. If eller om på svenska. Om och ett villkor ska vi ha. Om det här villkoret är uppfyllt så ska vi göra det som finns i blocket annars inte. Eh, villkoret skriver vi här. Om siffra är mindre än 10 exempelvis så ska vi utföra det här blocket. Och vi kan beskriva i texten. Eh, jag kan glatt meddela att jag är i if-satsen nu ta bort de här prickarna på a, för jag vet att det blir så konstigt. Efter det så kan vi ta och skriva ut en rad till och den lyder detta är efter if-satsen. Sådär. If-satsen funkar på det sättet att vi skriver if och så har vi ett villkor och det här villkoret evalueras, det vill säga vi kollar på det och säger om det är sant eller om det är falskt. I det här fallet så säger vi att siffra ska vara mindre än 10. Vi kollar på siffra, siffra är 5. Fem. Femman står det där alltså så det står 5 mindre än 10. 5 är mindre än 10 så det där evaluerar vi till sant. Om det där är sant, då kör vi kodblocket, alltså allt som finns mellan måsvingarna på den där if-satsen kommer vi att exekvera i det här fallet. Vi tar då, kör och tittar vad som händer. Den säger, jag kan glatt meddela att jag är i if-satsen nu och detta är efter if-satsen. Så i det här fallet så gjorde vi en sån här evaluering, vi ut vi kollade på uttrycket som var i if-satsen. Kom fram till att det är sant. Och utför därefter raden som finns där. Om vi skojar till det lite grann och säger att siffran nu ska vara 15. Det vill säga eh, 15 mindre än 10. Nej, 15 det är väl sist jag kollade i alla fall inte mindre än 10 så i det här fallet så borde ju inte det här villkoret vara sant. Och vi kan väl se vad som händer. När siffra är 15 så evaluerar vi det här uttrycket och kommer fram till att det är falskt. Är det då falskt så hoppar vi helt enkelt över det som står här inne i, i kodblocket för if-satsen. Och kör på resten istället som skriver ut detta är efter ifsatsen. Så i det här fallet så evaluerar uttrycket till falskt. Och då skriver vi alltså inte ut det som sker i ifsatsen. Pretty, pretty enkelt va? Jag vill bara berätta en grej till som har med, inte riktigt bara ifsatser det, gör, det kan ha med annat att göra också, men. I det här fallet så är det en endast rad som ska hända i ifsatsen. Grejen är den att om det är bara en rad som ska köras Sätta tillbaka den där till 5. Om det bara är en rad som vi ska köra så behöver vi faktiskt inte måsvingarna. Om vi kör det här programmet så ser vi att det där verkar funka. Om vi dummar oss och skriver... Eh, skriver så här... Eh, eh, blir jag utskriven. Tanken är att det ja, jag sparar så hoppar den där till. Vi sätter uttrycket till 15 igen så att vi evaluerar det här till att vara falskt. Utan if-satser så evaluerar vi det här. Eller förlåt, när vi, när vi har den här if-satsen och vi får det här falska så tänker vi oss att vi nu har två rader här som vi ska skriva. Om vi kör det där programmet så ser vi att den där faktiskt blev utskriven men inte raden ovanför. Det var inte riktigt det vi hade tänkt oss. Tanken är den att när vi har en ifsats utan måsvingar då är det bara en rad som får lov att köras eller en rad som kan köras. För att visa var blocket är om det är mer än en sak så måste vi använda måsvingar. I det här fallet så kommer texten eh, eh, blir tag utskriven. I det där fallet så kommer vi inte att få den texten utskriven. Och däremot om vi ändrar 15 till 5 igen så kommer båda raderna att bli utskrivna. Så om ni ser ifsatser eller något annat som inte har måsvingar efter sig så betyder det helt enkelt det att en rad bara är det som ska utföras i ifsatsen. För att vara tydlig så är det alltid en bra idé att använda målsvingar oavsett om det är en, två eller 19 rader som ska köras i ifsatsen tycker jag. Det ger en tydlighet till programmet att visa var blocken börjar och slutar. Vi använder ju målsvingar för att skapa block och det blir så mycket tydligare liksom att läsa när du har måsvingar med för att visa var ditt block börjar och slutar. Men du måste inte ha det. Men det blir klart bättre om du har det. Tanken är ju att när man skriver kod så är det är inte bara för sig själv i stunden man skriver kod. För det mesta skriver man ju kod som någon annan ska kunna titta på och förstå utan problem. Så av den enkla anledningen så när vi skriver kod så vill vi göra det tydligt för andra. Inte tydligt för en själv. För en, för en själv så fattar man liksom vad programmet gör när man håller på att göra det. Men för att det ska bli tydligt för andra en annan gång. Då behöver vi måsvingar även om det bara är en rad som ska utföras i en